Här är vi uppe i husets hjärta nästan. Alltså det... Hej! Hej! Vi har nu varit i Spanien i, låt säga, vi kom i tisdags. Ja, och nu är det söndag så vi har varit i fyra dagar, va? Fyra dagar blir det. Ja, det blir nästan typ. Fyra? Snart fyra. Eller fem dygn blir det väl i eftermiddag. Ungefär något sånt. Det är underbart att bara komma till solen, känna solens strålar. Och jag fixar lite i lägenheten och städar, men gjort det, jag jobbar ganska mycket och sådär. Det har varit att handla lite grejer som vi saknade i lägenheten, som typ vattenfilter vill vi ha, så vi slipper duscha i klorvatten. Så det fixade vi igår, och lite inte kastruller, men vi fixade glasformar och tvättställ och lite sådana här saker. Så det var vi fixade igår i en stor butik. Och mest har vi varit på stranden annars. Ja, sen har vi chillat i stranden, jobbat på takterrassen. Vi har fått stor del av våningen i alla fall klart i lägenheten. Vi kommer givetvis i den här vloggen bjuda på en house tour, så ni får se hur det ser ut inuti där. Och ej för glömma den fantastiska takterrassen ni kommer få se. Den är nästan höjden, toppen av lägenheten. Jag har dock inte fixat så mycket på takterrassen än. Vi hittade ett lite så här leksakskök faktiskt inne i den här skrubben. Så den har jag också städat ur. Den var väldigt skitig, så sen städade jag ur och fixade så Aurora har någonting att leka med. Så det var kul. Sen har vi fortfarande kvar att städa golven där uppe, för det var väldigt dammigt, men eller skitigt fortfarande. Men ni får ändå se en house tour, ni får se lite halvskitigt, men så, that's life, eller hur? Precis, och nu är vi på väg till La Mata-stranden, och den ligger väl cirka en kilometer, en och en halv från oss. Så det är ganska nära. La Mata-stranden ligger åt det här hållet, och åt det där hållet så ligger Los Locos och stan. Exakt, så vi är ganska bra placerade här. Men som sagt, ni får följa med en hel dag, så nu kör vi! Yay! 11.08 och 28 grader! Nice! Eller hur Aurora? Du passar bra med din lilla snäcka på stranden. Är du en strandsnäcka? Ja. Vad tycker du har varit roligast i Spanien hittills? Sova. Sova? Inte vara på stranden. Framme på badstranden, och det här är nog en av de längsta badstränderna, eller sandstränderna i Torrevieja. Så ganska långt, så man finns en sån här strandpromenad, man kan gå fullt med restauranger. Vi har inte varit, vi bodde lite längre ner, så vi har inte varit så mycket på den här stranden. Vi har varit några gånger här, men det är väldigt mysigt. Och det är många som brukar surfa och sådana saker här. Så nu är det dags att leka lite stund innan vi ska hem och äta lunch. Olyckligt nog, vi skulle faktiskt tagit med oss lunch faktiskt nu när jag känner efter. Det är så mysigt här på stranden. Vi brukar ju alltid ta med lunch. Men nu tänkte vi, ja, vi ska träffa en kompis sen efter lunch, så vi tänkte vi går hem och äter lunch. Är det mysigt här på stranden, Aurora? Är du sugen på att bada? Mm. Va? Mm. Mm. Bada, bada. Det ser ut som ganska lugna vågor här. Det är ju härligt. För på andra stranden var det ganska mycket, det var lite större vågor tror jag. Ja. Ska vi gå ner kanske, ta av kläderna och känna på vattnet? We'll be right back.
Aurora måste ju vara din katt i tidigare liv. Alltså, nu också hon, alltså förut var ju också så där att hon mycket så här mjauade sånt när hon var bebis. Så, mjau, mjau, vi ser lite så här, gjorde så kattgrejer. Men nu grävde hon en grop i sanden och satt hon sig och kissade i den. Så hon, precis. Hon är riktigt underbar. Aurora bestämde sig för lite nakenbad, så att vi filmar inte så mycket här för att det är inte så jättepopulärt på YouTube, och vi vill ju ändå värna om hennes integritet också, så ja, vi får filma lite b-rolls härifrån helt enkelt. Mm. Och så får ni se någon annan gång när vi är på stranden. Det kommer bli många, många gånger, så ni missar inget. Det lär det bli. Jag vill bo här. Vad är det? Nej. Nej. Hej Aurora. Nej, det är bara kameran. Jag ser en hål här. Med foten här. Så där, då är vi hemma igen och dags för kall vattenmelon. Och annan melon också. Så gott. Välkommen in till oss. Nu ska vi köra en härlig house tour så ni får se hur vi bor. Så följ med upp i trappan här. Ja. Ni ser att vi bor där uppe på den våningen och sen har vi en takterrass högst upp. Så följ med upp i trappan. Nu är det här Aurora. Gå upp i trappan. Ja, hej där. Somna in i vårt vardagsrum. I Spanien är det oftast man kommer in rakt in i vardagsrummet. Det finns ofta inte en hall. Men här har vi en halldel. Vi har, man kan hänga av sig skorna och sen jackor här i trappen. Vi stänger dörren här. Och bakom dörren har vi TV och DVD, soffa, bäddsoffa. Och en härlig fåtölj man kan fälla ut och böja bakåt så man får upp fötterna. Och sen har visa hur det fungerar. Jag vet inte riktigt hur det fungerar. Du drar i spaken. Och sen kan man flytta den här utåt så man kan nästan sova här. Ganska skönt. Och sen ner. Och sen har vi en balkong. Också, vi sitter här med frukost på morgonen. Ser man ut över gatan. Här kan man även hänga upp som vi har lite strandkläder. In här har vi då matbord där man vill jobba. Bara lite barbord, bra att ha. Och sen har vi ett kök. Lite förråd med lite städgrejer, kyl och frys, mikro. Ett skåp, ugn, induktionshäll, ja, skåp. Här har vi en diskmaskin, vi använder inte den riktigt. Och tvättmaskin. Och handfat. Nästan vattenfilter här också. Ja, och sen är det vattenfilter också här i. Så man får rent vatten att dricka utan klor. Sådär, så här har vi en annan trevlig rum här. Här har vi badrummet, jag är helt snurrig av solen här. Härligt fint handfat, en väldigt, väldigt låg toalett. Och kan jag bada? Mm. Badkar? Ett badkar här. Så här brukar vi bada. Och vi har faktiskt köpt, som att det är så klorfluorerat vattnet här, så mycket bakterier. Köpt en sån här, som det går igenom vattnet här så renar det alla de här pärlorna. Så att man får ett vatten som luktar mindre klor och inte några bakterier som finns där inne, så det är sjukt bra. Och här har vi sovrummet where the magic happens. Så här sover vi allihopa och rasar i mitten. Och vi sover på varsin sida. Sen har vi en fransk balkong. Och sen har vi garderober. Våra kläder. Och sen har vi här lite med handdukar och sängkläder och sånt. Och här har vi garderober. Och sen har vi även säkerhetsförvaring. Och lite kläder, våra kläder där och Auroras kläder här. Och lite täcken och sånt där uppe. Och lite låda. Och lite låda. Vad ska du visa? Min. Och det är vems rum? Min. Ditt rum. Vad har vi här? En leksaker pussel. Leksaker pussel. Och här har vi min cykel. Din cykel, ja. Jag fick följa med. Och här har vi massa pussel. Och barnpussel. Och
Pussel, ja. Pussel. Och här har vi mina kuper. En papper. Pippi. Och här har vi stora vänner. Och... Ska du ta och visa din koja också? Ja. Här har vi min koja. Och sen sover jag min... Kan man gå in där? Sover du där inne? Ja, och finns. Sen finns det en övervåning också. Ska du visa hur man klättrar upp där? Snyggt, vad gör man där uppe då? Leker. Ska du komma ner igen? Ja. Och bredvid dörren här så går man upp till uteplatsen. Eller takterrassen. Fram trappa upp. Och det fungerar bra för åren. Sådär, där är vi uppe i husets hjärta nästan. Alltså det är här som är underbarast med hela... lägenheten, alltså kolla utsikten först och främst. Kanske visar här mer bättre. Man ser hela horisonten och havet och riktigt nice. Och sen har vi en dusch också. Kommer ni komma här och kolla? Så, ska vi se. Här har vi ett loungeområde, riktigt härligt. Man sitter och chillar, här sitter jag oftast uppe och jobbar där jag jobbar under dagarna. Solstolar, riktigt nice. Aurora har ett litet leksakskök här som vi hittade där inne i garderoben eller förrådet. Förrådet kan man säga som vi hittade där. Man har utsikt mot gatan och de andra husen. Och här har vi ett härligt matbord där vi spenderar våra middagar på. Som ni ser här. Härlig melon nu som ni såg. Nu är det dags för lunch. Ja, det är dags att sätta sig och käka. Så ni sett hela huset. Det här är 40 kvadrat takrassil. Det ser nästan som en egen lägenhet här uppe, så är helt otroligt underbart. Nu käkar vi. Wave. Look, why you mad? Get to the bag. Niggas long face, duck a case, get the cash. Vad gör du då? Jag lagar mat. Vad härligt, vad har vi i den här? Morot. Vad har du i den här då? Morot. Kan berätta lite, vad är det i morot och sån här abur? Abur. Och vad mer? Lök, ja. Och lite äppelcider i vinäger, så kan vi göra en liten curry. Mello hackar där, jag hackar de här aubergine och aurora till och hacka med, eller hur? Living fast, still far from average, real talk, all this shit is right outside what I imagine. Young, black and raspy, catch me with a labby, young nigga make the slap that make her body do magic. Won't stop till my bank account magnets, looking like I'm still running paper routes backwards. Money bags, no advance, snap back like a rubber band. Pretty thing with a suntan, make it bounce back when she do the dance. Caught my song, we supposed to pick. See your things through a different lens. Living fast, only one chance. Never pants, how we do the plans. Right? I practice what I preach. They lie up, put her out my way, then get lost to see. Not sure what you wanted, but I'm what you need. I know my high just started, but I hit a peak, yeah. Wave, used to just wanna blend in. Big flex, how I do the syntax now that I got the attention. Sjukt härligt på den här terrassen och bara sitta och äta sig kvällssolen eller eftermiddagssolen. Klockan är kring 4, vad är den? 4:30 kanske? 4:30, ja. Ser man havet på andra sidan när man reser sig upp. Underbart. Ska vi hugga in nu? Mm. Vad är det godaste på tallriken? Pasta. Det är pasta. Och efter pastan? Riset. Riset, ja. Kul. Vi tyckte att det var någon som gick här i trappen fast vi hade lås, låg här uppe och solade och så. Men det är tydligen så att, ska ni få se här. Här var ju våran trappuppgång. Grannarna sa ju här och de var sprang i den. Så vi trodde att det var någon här inne som var ju rädd att det var inbrott. Man har hört att det är rätt mycket inbrott här och så. Men som tur var. Jag vet inte om de är hemma. Ja, men jag tror man hängt upp grejer. Ja. Så som tur var så var det helt lugnt läget, eller hur?
Vad hände efter lunch? Vad ska vi träffa då? Lunch? Ida. Oj då. Har du gjort något till han? En kastning till mig och min kastning. Och till Esko? Ja. Vad härligt. Nu går vi. Vad gör ni för någonting? Vem är det där då, Aurora? Echo. Han lekte ju, du menar du var babys? Never pants how we do the plans. Right? I practice what I preach. They like you put her out my way, then get lost to see. Not sure what you wanted, but I'm what you need. I know my heart just started, but I hit a peak, yeah. Wave, used to just wanna blend in. Big flex, how I do the syntax now that I got the attention. On the rig, you make it really hard, I just wanna be friends. Treat the night like a vignette for what's coming next, hard to see the end. Yeah, I tread water in the deep end. I'll die young and live plenty days on my defense. In real life, niggas pretend, let them sleep in. We should life feeling like I never ended repeat at a weekend. I can't believe it. Yeah. Got it. Switch up how I breathe every time I see it. Yeah. Knowing what you want, I know just what you need. Yeah. Yeah. Here's the thing, I got you falling through for the weekend. Chance I put it down how you need it. Bet I make it all, don't wanna leave. And ain't nobody realize it's been added something rigorous. I traded in the cars, it was lost for the dividends. I'm calm, but the temperament been strong when I pencil in. Phone steady, jumping, screening calls like I'm flipping bricks. Got everybody tapping in, but you've been kept it solid. When you look me in the eyes, subtle tell I know you got it. When you do the sauce, make me want it a la carte. Caught me looking at it like the bullseye of the target. Double tap it. Since day one, but I'm seasoned. Put the work in off season. Niggas talk like they ball hard, when all they really do is reach in. Limit time, hear a small talk. Speaking dreams to existence like a young king at the Lincoln. Big facts for the pretense. Link up, we can sync up. Been in the field off the long snap. Pick a big talk, better sink in. To the whole squad, get a ring ting. Let the ops hella sting then. Recent life, feeling like I never ended repeat of the weekend. I can't believe it. Yeah. Wait. Switch up how I breathe every time I see it. Yeah. Knowing what you want, I know just what you need. Yeah, yeah. Here's the thing, I got you falling through for the weekend. Chance I put it down how you need it. Bet I make it hard, don't wanna leave it. Switch up how I breathe every time I see it. Yeah. Knowing what you want, I know just what you need. Var det kul att leka med Esko? Och hundarna. Och sen glömde vi batterierna till kameran. Ja. Men fick i alla fall lite grann inspelat med mobilen så vi ser om vi kan skicka över. Det var ju dags att göra nu. Vi vill ju bada. Och sen först borsta tänderna, sen först ja. Sen sova lite, för du är lite trött. Men de var fina hundarna, eller hur? Då ska vi ta avsluta vloggen här. Vi ska borsta tänderna och Aron ska få gå bada klockan redan 7:45 tror jag. Mm. Lite senare än vad du brukar sova. Och du äter torkad mango. Lite kvällsmat. Vad var det roligaste idag, Aurora? Esko. Träffa Esko. Var det kul att cykla med honom och leka med honom? Ja. Han är så gud, det var riktigt kul. Nej, vi har inte gått till en annan lekplats. Nej. Någon annan gång. Mm. Aurora, ska vi ge en tumme upp eller tumme ner? Vad ska ni ge? Tumme ner till oss. Eller tumme upp? Tumme ner. Ner? Upp. Upp, varst då? Och ska vi tacka för att de har kollat på den här videon, eller hur, Aurora? Jajamän. Tack för att ni kollade på videon här, första vloggen från Spanien. Det kommer mer. Gillar ni den här videon och vill ni också vara i Spanien, ge tummen upp och även kommentera om ni har varit här i Torrevieja, vad ni har gjort här, om ni har något tips. Så kommentera, ha det bra, vi ses. Hej då!